Jag gnuggar mig i ögonen. Jag nyper mig i armen. Jag är verkligen här. Och jag vågar knappt blunda i rädslan att det ska försvinna när jag öppnar ögonen. Vi sitter på hustak, på kaféer och vid vattnet av en inomhuspool. Men New York är inte längre staden i mina drömmar. New York är som en vacker kallsup. Det sista jag ser innan jag somnar är Manhattan i silhuett från Brooklyn strand.